Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend. Ja, då känner jag hjärtligt välkomna till Glimt Sport och ett sportmagasin här, och det är fotboll vi ska prata med, och vi har fått en gäst här, och där, vi ska prata Degerfors, och där är Thomas Hulund Olsson. Välkommen Thomas. Tackar, tackar. Kristinehamn Arena, på är du annars? Berätta lite om det. Kristinehamn Arena, där har vi det mesta. Det är ju en stor fotbollshall. Sen har vi gym, paddel, ett badhus, relax. Ja, det är väl det i stort sett. Café naturligtvis har vi ju. Mycket sport och rörelse. Där finns det att göra för alla. Mm. Vi träffas här för ett par tre veckor sedan ungefär här, och då stod ju Degerfors inför den svåra matchen borta mot Häcken här då, och varje poäng är ju jätteviktig nu. Ja, att de tog poäng mot Häcken, det sa jag ju sist här att det skulle vara helt omöjligt, men riktigt, riktigt bra gjort. Kändes ju som det skulle vara svårt att få poängen här, men Häcken, Mjällby, AIK, Mjällby hemma då, utan Lagerberg, och AIK borta där. AIK, det är ju, han räddar på mållinjen, AIK spelar, annars är det tre poäng här där. Ja, ska man börja med Mjällby så Lagerberg saknas ju enormt där. Han har ju kommit in och varit fantastiskt bra. Mm. Lugn och med bollen och stabil, och kan även trycka till lite, så det har varit en jätteförstärkning. Men 1-1 mot Häcken var väl, ja, det var rättvist var det. Sen AIK borta, också poäng där, kunde ju både AIK ha gjort mål, men framförallt Gau i slutet. Där syntes att det var ingen målgörare. Han kunde ha rullat in den på sidan nästan. Det är ju så, man tittar lite på vi pratar om de här tre matcherna, nu, där det står nu då, där är det ju, det har varit viktigt med någon, Helsingborg fick ju en trepoäng, det gäller att få någon trepoäng här nu. Ja, det biter för dåligt, för varje poäng kommer att vara väldigt viktig naturligtvis. Nu är det ju ytterligare en stenhård match. Djurgården som jagar guld här. Men jag sa att de inte tar poäng av Häcken. Djurgården tror jag de har större chans att ta på Valla. Kan man påstå av Valla, ja. Mm. Ja, vi tittar här närmaste framtiden här då. Vi tittar de närmaste matcherna. Djurgården hemma, Sirius hemma, Elfsborg borta, Göteborg hemma. 3 av 4 här hemma. Du brukar vara lite positiv när det gäller poäng här. Ja, på hemmaplan kan de slå vilket lag som är. Degerfors är riktigt bra. Mot AIK sitt, de har ju bra bollinnehav och spelar ju sitt spel. Det gäller att de får lite utdelning också. De ska inte behöva 3-4 chanser för att göra ett mål. De har ju fått in Faraj där som jag tycker är riktigt bra. Men kanske inte den målskytten som de skulle behöva. Han är ju stark i kroppen och skapar ju mycket chanser. Men hemma kan de slå vilket lag som helst. På ett bytt lite lag. Har en rätt stor trupp egentligen. Men man måste ju ha de här. Det är inte så många utöver de 11 som man vill ha på plan här nu när det gäller på slutet. Det krävs mycket nu. Ja, det krävs att någon kliver fram och gör mål. Det är det som är det viktiga. Bakåt tycker jag det är stabilt. Nu vart Whiteman skadad sist. Men amerikan målvakten gick in och gjorde det riktigt bra. Så vi får se hur det är med Whiteman. Jag har faktiskt ingen aning. Du har inga rapporter från Degerfors? Inte angående det. Men han har ju spelat upp sig, och i och för sig jag är inte orolig för amerikanen Gall heller där, men att helst skulle man ju vilja ha Whiteman i mål här då mot slutet. Ja, han har varit stabil. Han har visst, han har gjort några tavlor, men han har gjort några fantastiska räddningar. Det är väl att man vill ha jämnheten kanske då, men han tror jag kan vara avgörande i slutet här. Men hur ser du på poängmöjligheterna med tre hemmamatcher på de här fyra här då, och man har det endast Elfsborg borta då, och sen så har man ju som jag sa eller Djurgården hemma, Sirius hemma och Göteborg hemma också då. Störst chans är ju Sirius hemma naturligtvis. Men sen Göteborg hemma kan också vara tre poäng. Nu vet jag, förra året fick de stryk där i en viktig match på Valla i slutet. Som jag tror det var tur att Göteborg fick stryk. Nu fick de stryk mot Värnamo hemma och är lite borta från guldet där. Ja, jag tror det kommer passa Degerfors bra, Göteborg hemma. Mm, för man har gjort ett par riktiga bra matcher mot riktiga topplag här och skapar lägen, men då har man kanske släppt på att föra matcherna, men kanske mot ett lag som Sirius till exempel, då kanske man ska föra matchen lite mer, då blir det svårare kanske. Ja, det ser ut som det har varit det. De spelar bra mot bra motstånd därför att då ligger de rätt i positioner hemma och hemåt, och så kan de ställa om lite och få lite mer ytor.
Det är svårare att föra en match. Då är det du som ska skapa. Och nu tycker jag att de har de spelarna så att de kan föra matcherna. Så det borde inte vara något problem. Men Mjällby hemma där, visst lag och Bjärke saknar. Så det var lite tamt framåt ändå tyckte jag då. Jag hade förväntat mig mycket mer. Det var 75 minuter tyckte jag var rent sagt ganska dåligt. De tanke att Mjällby hade en utvisad också sista. Så borde de ha tryckt på mer. Degerfors 23 matcher, 21 mål. Och de har man fyra på Saidi som har försvunnit till Hammarby också. Man måste kanske få upp målskyttet de sista 7 matcherna. Ja, men det är det som behövs. Det måste vara någon som kliver fram och gör målen. Det... Men vem det ska vara, det vet jag inte. Det är, om det är Vukojevic eller om det är Campos eller om det är Faraj. Någon av dem måste hitta målet. Vi pratar om de 4 matcherna. Men det är ju lagen där nere. Vi räknar bort Sundsvall nu, va? De kommer att bli förmodligen sist. Ja, Sundsvall har räknat bort. Det har gjort. Sen har vi ju då Helsingborg här då på 17 poäng. En mindre än Degerfors. Fick en poängare här på den här resan. Har fått in lite nya spelare. Vad säger de? Helsingborg som är också en av huvudutmanarna där nere. Ja, de fick in ett gäng skapliga spelare där så att de har ju lyft sig. Men om jag tittar laget mot Degerfors så är Degerfors ett mycket bättre lag. Degerfors spelar riktigt bra ihop på slut. Det är just det här att man kan tajta tillbaka och sen sätta chanserna. Då hade det varit många 3 poängar här. Men det håller inte. Bollen måste dit, så är det. Den ska in. Men om man jämför med Helsingborg så tycker jag Degerfors är ett mycket bättre lag. Vad behöver de andra med sig då? För det vi var ju, jag pratade med om det före här lite grann, den här Helsingborgsmatchen är 23-10 här. Då är det ju liksom, kanske, det kanske kan avgöras. Behöver man ha någon poäng före där då kanske? Eller, vad tänker du om Degerfors bortamatch mot Helsingborg med allt, det gäller allt? Jag tror det är viktigt att man har en poäng till godo på Helsingborg den matchen. Att man inte behöver vinna den. Det är ett tåligt kryss. Sen har man Värnamo hemma. Borde också vara 3 poäng och så avslutar mot Malmö. Men att man ligger före Helsingborg så man inte behöver vinna på Olympia, det kan vara tufft. Kan man krypa hem lite och låta dem föra spelet och sen ställa om så. Om vi bryter ner detta då till de här 4 kommande matcherna. Vad många poäng med 3 hemmamatcher? Vad många poäng känner du att man kan ta med? Jag tror på 6 poäng, kanske 7. Jag tror man kan ta en poäng av Djurgården och så 2 Sirius och Göteborg så tror man kan vinna. Elfsborg borta tror jag är tufft. Det är väl lite som Häcken i och för sig. Där sa jag att det var i stort sett 1% att ta poäng och det gjorde de. Så det är en överraskning om de tar poäng där. Lördag här nu då. Djurgården hemma och Edvardsen tillbaka. Han blir bara bättre och bättre. Ja, men Edvardsen är en riktigt bra spelare. Det var ju bara en tidsfråga. Toppspelare i Allsvenskan. Ja, absolut. Absolut. Som jag sagt tidigare, en speciell spelare. Han säger vad han tycker och tänker. Han bryr sig inte vem som du pratar med eller han säger precis vad han tycker. Och ofta stämmer det. Många spelare är fega och vågar inte ta det ut. Men han säger ju precis vad han tycker. Jag ska ha bollen, då är jag mål. Spela mig. Men det är ju lite tufft att göra det i Sverige. Då kommer han hit på lördag och är lite odödlig i Degerfors. Han är populär där. Ja. Det måste vara tufft för honom också. Men det är klart att han spelar för guldet. Han kommer att göra sitt bästa för Djurgården naturligtvis. Tyvärr. Det hade varit bra om han hade varit avstängd. Jo, ja, men jag tänker på pulsen runt matchen. Det kanske kan dra mycket åskådare. Både Degerforsare och djurgårdare kommer det väl garanterat dit. Och, ja. Ja, men det gör det. Ja, men han gillar ju en sån match. Han kommer vara kung på Valla tror jag. Tyvärr. Det är en match som passar han perfekt. Han får vara i centrum. Han kommer säkert vara i centrum. Förhoppningsvis så gör han inga mål, men risken är stor att han kommer att göra det. Sen så har ni Degerfors pumpa upp den här matchen lördag den 8 mot Sirius hemma här då, och det är väl en typ av gratis match. Det ska komma så mycket som möjligt med människor. Vad tänker du runt det? Tror du att värmlänningarna ställer upp nu eller? De matcherna, det var ju till och med när vi spelar så gillar vi dem. När vi spelar klockan 8 på de här sena matcherna. Då var det ju fullt på Valla. Det var lite fylla, det var lite skrik och det var ju perfekt. Då var man ju galen själv och det tände ju. Så jag tycker vi borde kunna få mer folk på Valla. Det är så fan, det är viktigt att hålla sig kvar. Det kan vara sista allsvenska. Det vet vi ju inte.
men stötta nu och inte sitta hemma och stötta framför tvn. Det är bättre att gå dit och det tror jag behövs också. För den här resan uppgitt från en så liten klubb som Degerfors och ramlar ur sen också då, när man ändå har gjort det så pass bra som man har gjort då. Det är viktiga matcher är på slutet. 7 matcher, 21 poäng att spela. Ja, det kommer bli tufft ända in. Det är klart det kommer bli det. Och så åker man ur och säger man det är klart det är tufft att ta sig tillbaka. Men Degerfors har ju en kultur. Så de kommer säkert komma tillbaka. Men nu hoppas jag inligt att de inte åker ur. Jag tror inte de gör det heller. Jag tror det blir kval och det klarar de. Fast det också blir tufft. Men det blir ju en rolig kvalresa bortamatch. Och då, om det skulle bli det, då får man ju dra ihop en riktig resa. För ladda om festen lite till lokalisera om. Ja, det kommer bli en fest i sådana fall. Men drömmen är att de klarar sig utan kval. Men det tror jag inte om det är 6 poäng upp och sämre målskillnad. Så det är långsökt. Det har varit ledigt 2 veckor nu också här. Det har varit Nations League. Ja, inte riktigt 2 veckor. Man kommer bli ledigt 2 veckor här för det här National League-spelet här. Då, som jag är lite sådär fundersam över. Det är ungefär som Champions Hockey League i hockey. Ungefär att det tar aldrig fart riktigt. Men vad de pratar om tror du Degerfors här inför avslutningen? Dels har Whiteman kommit tillbaka och jag fattar snabbare än han har, så det är väl bra. Sen har de har nog pratat om att tajta tät bakåt och spela som de har gjort i slutet och så bara nöt avslut, sitta och göra mål och så tajta bakåt. Det andra grundspel har de, det sitter. Sen är det nog vem som ska spela forward med Faraj där uppe, det är väl det de kanske har nött. Har ju spelat med Vukovic också till och från. Det känns ju som han har mer i sig, men han har inte fått det att släppa riktigt. Utan det känns som det är Faraj som ska göra lite. Faraj är nog given, det tror jag. Campos har också varit bra på slutet. Han är också. Vukovic vill de nå med, för det är ju en riktig målgörare. Det ser man ju på plan. Han skjuter från alla håll i stort sett och han vill göra mål. Kan han få det att lossna så vore det perfekt. Sen backarna här som jag tänkte i Lagerbjälk i mitten, Granat och som Sebastian Olsson också där. De kommer starta med 3 där bak tror du eller? Ja det gör de. De 3 är givna. Jag tycker Sebastian Olsson är en fantastisk fotbollsspelare. Aldrig panik, visst han slår bort bollen ibland lite farliga lägen men över den här säsongen så är han ju riktigt bra. Han har väl snabbheten emot sig men huvudet har han ju spelförståelse och känsla i fötterna. Sen vill många att han ska spela på mitten där och det är väl... Nej, jag tycker han har gjort det riktigt, riktigt bra som mittback. Kalén var tillbaka in också. Han var lite grann utanför under sommaren. Vad tror du om hans avslutning? Är han en riktig skunk han köra? Ja, men Kalén är ju stark. Han är ju jätteviktig för det laget. Sen hade han ju svacka, han är ung och då går det lite upp och ner. Och där har ju Solberg och Holm gjort ett jättebra jobb att kolla när han är i form och inte i form och när man kan vila och... Så han tror jag också blir jätteviktig i höst. Det tror jag. Sen har du ju Gravius och du har ju Salmon. Och så har du ju Örqvist som väldigt kan bra. Springa hur mycket som helst. Mm. Ja, det känns som att laget är tillräckligt bra för att klara det här. Ja, det tror jag. Du har Gau på vänster. Nu börjar laget sätta sig ordentligt vad de ska avsluta med. Det är just den sista forwardsplatsen. Vem som är bäst för dagen. Jag tror man kommer tänka man möter Djurgården här kommer man att ha extra öga på Edvardsson, kommer man ha extra öga på vissa spelare eller vad tror du? Ja, nu är Djurgården ett som komplett lag och Edvardsson är klart de måste ha koll på det, men det finns fler där. Sen när de ska lösa det vet jag inte om man ska, de kommer säkert att backa hem lite och låta Djurgården ha bollen. Fast jag hade nog kanske åt andra hållet, men då är Edvardsson så snabb så jag vet inte, det är... Viktigt första, hålla nollan så länge som möjligt och så jobba därifrån. Men det var det ju våras, då fick man ju oftast första mål emot sig. Man vände på det lite grann på slutet kanske och får göra det första själv ibland också. Ja. Då blir det lättare. Ja, Djurgården. Ja, håller de tätt där, då är det gäller att förvalta chanser för det kommer de inte få så många chanser. De kanske får 3-4 bra chanser max. Och då gäller det att göra kanske 2 mål på dem. Och sen försöka hålla tätt och så. Då kan man vinna den matchen. Mm. Det är viktigt att man klarar sig från skador. Det är också de här 7 matcherna på nyckelspelare. Men några fler riktiga nycklar, Thomas, som du ser inför avslutningen här nu?
Nej, men skador är ju en. Du får inte få skador på fel spelare naturligtvis. Lagerbjälke får ju inte gå sönder. Han har ju stabiliserat upp det där och fantastiskt bra. Sen Faraj tycker jag får inte heller bli skadad. Han är en perfekt uppspelpunkt. Stark i kroppen och kan ta emot, få frisparkar. Är ju en drömspelare. Kriga för laget. Den hoppas jag stannar i Degfors, men det är väl tufft att han kanske inte gör. Annars är det de att fokusera på sitt spel de har haft och tajta till bakåt, vilket de har gjort. Sen släpper han alltid in mål. De andra lagarna är ju bra. Allsvenskan är ju bra, så det är inte lätt att hålla nollan. Men det tror jag de har jobbat på. Och sen mycket avslut. Och lite mer publik hemma. Mer publik måste vi ha, och så fasta situationer. Där har vi faktiskt gjort mål på slutet. Det är inte så vanligt när det gäller Degfors. Nej, det kommer bli en jättespännande avslutning här. Absolut. Thomas Hullen Olsson, stort tack för att du tog dig tid och kom hit. Tackar, alltid roligt att vara här. Tack. Och till er andra då, ni fortsätter väl att följa Glimt TV på Zappa, Tele2, Telia. Ni finner oss på vår Play-kanal, Glimt.tv. Ni finner oss på YouTube om ni känner för det. Och vi kommer att följa Degerfors här andra till slutet den här vintern. Och sen så är vi naturligtvis med annan sport också. Färjestad blir bra i hockeyn och ja, vi syns. Glimt Sport presenteras i samarbete med Roumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend.